左サイドのボールをすぐさあ、熊谷柔らかいボールを上げた、こぼれている。 and strength、you know, he's going to win those 1v1 battles 9 times out of 10. ちょっと中盤の形も変えてると思うんですね。13番と16番が今ダブルブランチという形でしょうか。その前に8番のエリボーと、はい、ラフランスが前に2番、ね、そういうalla andra att flyga hem till Luleå med man ändå försökt. Ja, absolut. Svete var Russia de yakudo suru tame ni, soshite Russia de katsu tame ni. Sa, kitari saido. Haraguchi. Kikui boru wo kete kimashita. Han balanserar upp det utifrån. Ja, precis. Det gäller att få in bollen ner. Där kommer inlägget i boxen. Bort till Svart Groda. Spelar tillbaka till Enis som lyfter in den igen. Inom på bortre stolpen. Ja! Och där är... En bra konting utav Luleå. Ser en mot en situation. Det gör Baptiste bra. Ja. Fin brytning. Enis Amitov. Han har pratat om att när han får bollen så ska... En Julians heeft wat ruimte. Nee, verkies niet, schieten wel op Apai. En nu Roxy Fair. Ja, det är Luleå som tråklar sig fram och en bra stickare in i... Offside. Ja. Sebastian belastig med deze hoekschop. Komt-ie. En dan het schot van de doellijn gered. För någon minut sedan, men som rann ut i intet. Men vi är alltså tillbaka.